För exakt ett år sedan blev smurfan en av oss. Och därför förklarar jag att denna dag från och med nu ska kallas för Smurfans dag. Jag tog med en liten present åt dig, smurfan. Den luktar underbart. Tack, gamle smurfen. Och det här är en speciell smurfsbärs efterrätt, smurfan. Och tack, luftsmurfen. Här är ny överraskning, smurfan. Åh, så söt spratt, smurfen. Oj, oj, jag måste också fixa en present. När smurfan sätter på sig de här glasögonen kommer hon tycka att jag är den stiligaste smurfen av alla. Nämen! Allt ser ju normalt ut. Åh, de funkar inte. Vad ska jag göra nu då? En regnbåge! Jag hörde gammel smurfen säga att regnbågar ibland kan skapa magiska saker. Om jag nu bara kan komma ihåg gammel smurfens magiska fras. Regnbåge skänk i all enkelhet. Nu nästa glasögon klar sin hel. Wow! Oh, de fungerar! Jag är den smurfigaste smurfen av alla. Smurfan kan inte hjälpa att hon älskar mig mest i världen.